efter plugget online. Det är algebra som gäller, det är förenklingar och uttryck som gäller. Det här uttrycket innehåller både en parentes, det är en massa minustecken. Det här är lite svårare än om man tittar på tidigare. Då ska vi se vad som gör att det här blir lite lurigt och lite så här farligt. Man kan gå en del fällor här, för det är en hel del regler att hålla reda på faktiskt. Vi kikar. 6 minus 5, och så kommer en parentes på en gång. Då var det så att det fanns ett liksom osynligt, inte otydligt, ett osynligt gångetecken där emellan femman och parentesen. Vilket innebär att jag måste multiplicera in den femman i parentesen där. Och då så är det så här, räknereglerna säger att först måste jag fixa multiplikationerna. Alltså först måste jag multiplicera in femman i parentesen innan jag kan plocka med den sexan. Och då tittar vi så här, då ska vi ta den där femman gånger den i första steget. Och den där femman gånger den sista termen i parentesen i andra steget. Och nu är det noga att få med rätt tecken här. Den där sexan, den är inte mycket att göra åt. Den kan vi flytta vidare till nästa led sådär. Den har inte riktigt med multiplikationen att göra. Sen ska vi titta här. Och då har vi alltså minus 5 gånger 5a. Alltså ett negativt tal som vi ska multiplicera in här. Och det här gör jag bara för att få med rätt tecken hela tiden här efteråt. Minus 5 gånger 5a. 5 gånger 5a, det är 25a, va? Och ett negativt tal gånger ett positivt tal, då blir det negativt. Det var första steget. Andra steget, då ska vi ta minus 5 gånger minus 3. 5 gånger 3, det är 15, eller hur? Och ett negativt tal gånger ett annat negativt tal, då blir det positivt. Så. Nu har jag liksom multiplicerat in femman i parentesen, jag har utvecklat uttrycket. Nu ser det ut så här istället. 6 minus 25a plus 15. Det här kan jag snygga till ytterligare. Och då tittar vi här. Här har vi en vanlig sifferterm, en sexa. Minus 25a plus 15. Sexan och 15 hör ihop, va? 6 plus 15 blir 21. Så. Och kvar har vi minus 25a. Och sen är det klart.